Hej hej, välkomna. Det här är Vintervikens trädgårdsförening och gemensam välfärd som har bjudit in två bemärkta personer för att svara på frågan vad som behöver investeras i samhället. Det är Björn Elmbrand som tänkte låta börja som är ekonomijournalist och det är Gunnar Rundgren som är mångsysslare inom matproduktionsbranschen får man väl kalla det för att få presentera sig själv också. Och för att skapa stämning så tänkte jag läsa en liten vers som lyder så här. Och hon var för snål att ge grisarna föda och grisarna svult och ihjäl. Och spannmål åt höns var ödsla och öda och hönorna dog och jämväl. Och han var för snål att ge åkrarna säde och gödning var mycket för dyr. Och vallen blev bete och åken blev träde och ängen blev åter en myr. Det var Gustaf Fröding som diktade det här för 100 år sedan ungefär. När den ekonomiska politiken var ganska lik den som förs idag. Det vill säga det viktiga var guldmyntfoten. Det vill säga att pengarna inte skulle förlora i värde. Så jag kan gott tänka mig att det här var en satir i den ekonomiska politiken. Sen finns det ett annat sätt att se på det hela, det som vår gamle legendariske finansminister Ernst Wigforss på 30-40-talet stod för. Han skrev så här: att spara har aldrig för tänkande människor varit detsamma som att undvika utgifter och låta bli att använda sina inkomster. Det har betytt att använda sina inkomster till största möjliga nytta, inte bara för ögonblicket utan också längden. Och då tänkte vi det här, våra gäster, och föreslå vad det där bästa möjliga nytta i längden kan vara. Vi kan börja då, eftersom Björn här har lovat att berätta lite grann om hur illa det kan gå om man inte tänker så. Så kan vi låta honom börja kanske. Ska jag försöka göra det? Ja. För något år sedan gav jag ut den här boken som heter Innan mörkret faller. Och som är en skildring av Sverige på 30-talet, under något på 30-talet och Tyskland under något på 30-talet. Och man följde en olika sorts ekonomisk politik i de båda länderna. I det ena landet så vet man vad som hände 1933 då Hitler makten. Medan samma år så lyckades Per Albin och Ernst Wigforss tillsammans driva igenom en krispolitik som betydde att folk fick jobb och att en stor del av den här ekonomiska krisen i Sverige vände. Och den här skillnaden är ju väldigt intressant därför att det finns ju beröringspunkter mot den ekonomiska politik som förs idag i många länder i Europa där sparsamhet är högsta dygd och det finns den här teorin, den gammaldags liberala ekonomiska teorin att bara sparsamhet kan skapa välstånd och tillväxt. Det vet man ju att det funkade ju inte då. Det blev inte tillväxt och välstånd utan folk hamnade i väldiga krissituationer. Och till slut så valde de ändå att välja nazismen som här. Och det var två år då på 30-talet och det fanns en kille som hette Heinrich Brüning som kallades för hungerkanslern därför att han drev igenom en massa besparingar på välfärdssystemen av olika slag. Och som sagt, ekonomerna och historikerna är ense om att utan hans härjningar under två år fram till 1933 så hade Hitler knappast funnit makten. Och vad som hände i Sverige? Jo, det som du nämnde är Wigforss som bedrev en efterfrågehöjande politik. Och det gick ut på lån till offentliga arbeten som gick till avtalsenliga löner. Och det betyder att eftersom folk fick bra betalt så gick de och konsumerade med pengarna i affärerna och så snurrade det på. Och det här kallar ekonomerna för multiplikatoreffekten, att man pumpar in lite pengar i systemet i ena ändan så rullade det på. Och så fungerade. Sen var det naturligtvis hjälpt av en massa andra saker. Vi slapp guldmyntfoten som jag nämnt här. Vi följde England och lämnade detta. Så det fanns andra saker som bidrog till att man slapp krisen. Men det intressanta är ju att ekonomerna avfärdade då det som sades av Wigforss att det var slösaktigt barnkammarjoller, sa då de här fina ekonomerna. Men som sagt, det vände. Och det var ju bara någon procent i Sverige som stödde nazismen, visade sig. När det kom till valet 36 och framåt. Och Per Albin Hansson sa vid ett möte med den socialdemokratiska partistyrelsen när man diskuterade just hotet
från nazismen och att det var viktigt att man gjorde någonting för att mota detta, liksom leverera någonting. Så sa Per Albin att demokratin räddas inte bara genom propaganda, utan det måste ge prov på sin förmåga att sörja för folket. Det är ni, det låter väl något det, sörja för folket. Stöd fick man av Bondeförbundet, några frisinnade liberaler som för att driva igenom krispolitiken. Och en del av den här ekvationen som hände på 30-talet var ju att mjölkbönderna, som då var i ett pressat läge, man löste deras kris på olika sätt. Och där är ju intressant idag är att dessa mjölkbönder har ju jätteproblem även idag med att klara lönsamheten. Så kan man ju säga då, det finns beröringspunkter då och nu också i utvecklingen av omvärld. Demokratin inskränks ju i land efter land, Ungern och Polen och USA och sådär. Och man kan säga det här samma destruktiva sparande på offentliga utgifter som fanns då på 30-talet i Tyskland, den finns nu i eurozonen idag. Och det är ett stort problem därför att ekonomierna i Europa stagnerar. Och Sverige går ju ganska hyggligt med ganska hygglig tillväxt och så, men vi är också lite in i den tänken att det är bra att spara och liknande saker. Karl Poliani heter en filosof från Östeuropa som skrev en bok om varför demokratin föll på 30-talet. Och en nyckelmening i hans bok är en förklaring till det som hände var att det mänskliga samhället till alla delar blev ett bihang till det ekonomiska systemet. Det känner vi igen idag också om vi pratar med våra tonåringar och liknande saker, så en del av dem rings ju in via sådana här sms-jobb så de ligger och väntar på morgonen att de ska ringas in och kanske få ett jobb med liksom vanskliga arbetsvillkor och sånt. Så just det här som fanns då, att det fanns en liksom utveckling att man inte brydde sig om människor. Så kan man säga, vad är vi idag någonstans? Ja, läser vi tidningen så ser vi massor varenda dag olösta problem som dyker upp. Ena dagen så står det att det behövs fler lärare, den andra dagen är det fler undersköterskor, den tredje dagen är det fler poliser och den fjärde dagen är det fler barnmorskor och ja, you name it, det finns fler, listan är lång. Och då är frågan, finns det pengar till detta? Ja, då har ju regeringen sagt att det finns ett reformutrymme på 40 miljarder i den här budgeten som ska presenteras om någon månad eller en vecka. Och så det kanske en del av de här problemen kan lösas via budgeten, att en del av de här sakerna kan man lappa på. Men samtidigt är det ju, det slående är ju att det finns ju pengar. Det finns en fransk ekonom som heter Gabriel Superman som jobbar på London och han har gjort en beräkning som säger att det finns 54 000 miljarder, 54 000 miljarder i skatteparadis gömda runt omkring i världen. Och ni vet ju alla svenska företag nolltaxerar. Så det finns naturligtvis pengar om man skulle vilja driva det här ganska hårt. Det märkliga med det här skattesmitan i vårt land är ju att det är ju kapitalbeskattningen och ett antal andra skatter i det här landet är ju ovanligt låga. Det var det ju inte för 20-30 år sedan, men de är idag detta. Så att det borde kunna vara möjligt att en del pengar kom tillbaka. Men vad ska man göra då om man kan lösa en del av de här sakerna, fler lärare och barnmorskor över budgeten? Nu ska man klara de arbetslösa? För även om det går bra för Sverige just nu, ganska hygglig tillväxt som Magdalena Andersson kommer att skryta med om några veckor när budgeten läggs fram, så finns det ju ändå 7-8% arbetslösa. Det har varit det i snart 10 års tid, en permanent arbetslöshet. Och vad gör man åt detta? Kan man som på Wigforss tid låna till stora investeringar som sätter folk i arbete? Det är en svindlande tanke som jag också för fram i den här boken på slutet. Då är frågan, vad gjorde man på 30-talet? Och där finns det i min bok, så finns det 35, gjordes en lista på vad som skedde då. 1600 kilometer järnväg har elektrifierats. Ett hundratal korsningar järnväg och landsväg har byggts om till säkra lösningar. 225 000 människor har fått bättre bostad. 42 större broar bland annat över Norrlands älvar har byggts. Sinnessjukhusen har rustats upp. Och i Lund och Uppsala har man byggt vetenskapliga institutioner. Ja, ni ser vad man gjorde på den tiden. Nu kan man säga att bygga sinnessjukhus och sånt är inte så populärt eftersom vi har avskaffat själva det här systemet. Och
Och man kan ju säga att järnvägen kanske inte heller behöver elektrifieras. Men i den här listan är ju spännande att bostadsfrågan fanns ju då, och bostadsfrågan är så oerhört viktig också idag. Och ska jag göra någon slags prioritering, och det är väl ändå roligt att göra det i det här sällskapet eftersom det säkert finns andra funderingar på som är viktigt och oviktigt, det är ju att bostadsfrågan, jag tycker det är centralt. Och då kan man säga att vi borde låna till bostadsbyggandet också idag. Och det är möjligt att man kan säkert låna, det är inga problem, man kan låna på i banken och betala tillbaka som vi gick för sig efter några år. Men man kan också kanske låna i AP-fonderna. Istället för att AP-fonderna placerar i kinesiska olika konstiga institut så kanske det vore bättre att man satsar på svenska bostäder. Men problemet är att det handlar inte bara om att bygga fler bostäder. De blir ju så vansinnigt dyra så som läget är nu. Så det krävs att vi samtidigt återupplivar den sociala bostadspolitiken. Att de här bostadsbolagen som fanns i ett antal kommuner och som hade en viktig uppgift att de liksom får igång. Och varför ska man göra detta? Varför är det så viktigt? Jag tror att unga som inte har råd att flytta hemifrån, de får inte hamna i en konfrontation med nytillkomna som också behöver tak över huvudet och som har kommit hit. Och det vinner ju bara extremismen på. Så att det är därför mitt val är på den här bostadsfrågan, bostadsbyggandet. Sen är det ju klart att det parlamentariska läget och allt det här, det vet ni mycket om, det har ju varit nyheten varenda dag. Men problemet är naturligtvis värre på, därför att förändringsviljan är så relativt svag i det politiska etablissemanget. Det finns en ängslig budgetpolitik, krona för krona måste saker finansieras, har det sagts. Men samtidigt finns det ju, den sista åren har varit väldigt, väldigt rolig i meningen att vi fått en debatt om det här med klyftorna som växer runt omkring i världen och att det krävs en sorts omfördelande politik. Och min dröm är att det kanske som på 30-talet nu när läget i vår omvärld blir värre och värre så kanske det uppstår ett omvärldstryck som på samma sätt som på 30-talet pressar samman partierna till att enas om att på ett antal punkter föra en mer expansiv politik, till exempel det här om bostäder som har nämnt. Ja, tack, jag stannar där. Okej, då ska jag be Gunnar att prata om vad som behöver investeras för att få en vettig matpolitik. För att om det är någon bransch som är fullständigt under isen så är det matproduktionen. Jag har lagt fram ett förslag på vad som behöver göras. Men vad kommer det att kosta? Ja, dra båda. Jag satt och tänkte lite grann på en rubrik och då, eller en inledning, och då tänkte jag att den skulle vara så här. Investera i långsamväxande grisar istället för höghastighetståg. Det kan givetvis verka lite fånigt och också lite provokativt. Men det är utgångspunkten för mina resonemang är att vi med all respekt för de sociala problem som Björn tar upp, och jag vill inte alls förringa dem, de är stora. Men mitt fokus ligger mer på hur vi förvaltar de gemensamma resurser som är våra i naturen, så att säga. Vi pratar ofta om gemensamma natur och tänker på skolan och omsorgen och statsapparaten och kommunen. Men även naturen är ju vår gemensamma resurs, vår gemensamma bo överhuvudtaget. Och jag anser att vi måste tänka mer på det, och då är maten en ingångspunkt och en output från naturen som vi alla behöver, och därför är maten intressant att resonera runt. Men jag tror jag tänker ta ett lite större grepp i alla fall, och vill nog påstå att politiken och debatten duckar väldigt mycket för den utmaningen. Den duckar för en massa andra utmaningar i världen också, men de enorma utmaningar vi har i om hur vi ska anpassa det mänskliga samhället till ett långsiktigt, uthålligt samspel med naturen som trots allt sätter ramarna för vår överlevnad. Den debatten duckas nästan totalt i. Det är bara små åtgärder här och var. Till och med klimatfrågan som lyfts upp som ödesmättad och sånt där. Då skriver man ett avtal i Paris som alla inser inte kommer förverkligas, och ingen har förbundit sig att göra nästan någonting.
Och så kommer man hem och framställer det som en stor seger för miljön och för klimatet och så vidare. Men egentligen är det ganska svagt. Och alla, det sätts väldigt skarpa mål, men de ligger alltid bekvämt 15-20 år fram i tiden. Ungefär som när man skulle avveckla kärnkraften. Och det ser vi ju hur det gick med det när man sätter sådana mål och sen bara låter saker och ting rulla på. Så jag ser själv inte klimatfrågan och växthuseffekten som det enda problemet för miljön. Jag ser det snarare som ett symptom på ett konsekvent överutnyttjande och felaktigt utnyttjande av naturresurser. Det kanske är den som blir den mest kritiska frågan. Det kanske blir miljögifter, det kan bli något annat också. Det vet vi egentligen inte förrän det är för sent. Men politiken drivs och samhällsdebatten drivs fortfarande som om en evig tillväxt av ekonomin är både nödvändig och möjlig. Och jag vill påstå att det är varken eller. Den är vare sig nödvändig och inte heller möjlig. Jag tror alla egentligen inser att den inte är möjlig. Om man drar resonemangen tillräckligt långt fullt ut så ser alla att liksom en 50-faldig ökning av ekonomin på 100 år och så vidare, att sådana saker inte riktigt kan fungera. Vi luras hela tiden att tro att vi ska lösa problemen genom mer effektiviseringar och mer miljövänlig teknik. Men sanningen är att studie efter studie visar att det finns ett ganska skarpt samband mellan tillväxten av ekonomin mätt som bruttonationalprodukt och förbrukningen av resurser. Politikerna vill gärna prata om grön tillväxt. Men om man tittar på det på global skala så existerar den inte. Den är nonsens. Den kan existera här och var i fickor därför att man väljer att låta andra länder skita ner sin miljö istället för att använda sin egen miljö. Och då ser det bra ut i ett land som Sverige till exempel, som har exporterat ganska mycket smutsig produktion till andra länder. Men på det stora hela finns det ett skarpt samband mellan den ekonomiska tillväxten och den ökade förbrukningen av i princip alla material. Det finns några få undantag. Jag såg en undersökning på 60 väsentliga material i ekonomin och alla visade ökat uttag utom ull. Det var minskat för det hade ersatts av nylon. Det är ju inte så att textilfibrerna minskar utan tvärtom så ökar det hela tiden. Men ullen hade blivit utslagen av nylon och polyester och alla andra typer av material. Och så här håller det på. Oljan och fossila bränslen är ju... Det är ju faktiskt så att den fortfarande inte ens börjat minska. Däremot har sol och vind börjat öka. Men som det ser ut nu så blir det någonting som lägger sig utöver en redan katastrofalt för stor användning av fossila bränslen. Så det här är bekymmersamt och den politiska besattheten med tillväxt och med ett annat favoritbegrepp som är internationell konkurrenskraft. Som ju motiverar i stort sett allting som görs politiskt, inklusive skattesänkningar för företag och för höginkomsttagare därför de inte ska flytta till andra länder eller deras kapital inte ska flytta till andra länder. Inklusive försämrade olika sociala skyddsnät i landet eftersom det ger för höga kostnader och vi har inte råd med dem och så vidare. Trots att vi bara blir rikare och rikare så har vi på något mystiskt sätt mindre och mindre råd att upprätthålla ett samhälle. Samtidigt som vi som ekonomer säger externaliserar en massa kostnader, så vi skapar kostnader i miljön eller socialt i andra länder genom att inte betala för det priset. Den globala ojämlikheten är grotesk. Om man vill, och i och med att vi har en mer och mer integrerad global ekonomi så är det också någonting som man inte alls kan blunda på samma sätt. Det är inte bara det att vi har internet så vi kan se att folk har det taskigt, och det är också det att vi har låtit ekonomin integrera människor i alla länder, och att då fortsatt skillnaderna är så stor betyder att vi är medskapare av ett system som upprätthåller de här enorma ojämlikheterna. Jag roade mig en gång att räkna ut hur många människor som jobbar med att producera svenskarnas kaffe. 200 000 människor jobbar i princip heltid med att fixa kaffe till oss. Det är fler än alla svenska bönder och alla svenska livsmedelsarbetare tillsammans. Så är det folk som jobbar med att plocka kaffe för hand och sitta och rensa det för hand i kaffefabriker där kvinnor sitter och plockar böna för böna så här.
för att vi ska kunna dricka kaffe billigt. Och vi spenderar ungefär 500 spänn om året på kaffe. Om de här 200 000 människorna fick en någorlunda anständig lön, inte våra löner, men en någorlunda anständig lön, då skulle vi spendera ungefär 10 000 kronor om året på kaffe. Och kanske konsumtionen skulle minska något. Du nämnde jordbruket och mjölkbönderna. Jag tycker att det är en väldigt intressant sätt att gå in och titta på samhällsomvandlingen på gott och ont. Alltså för på 30-talet då fanns det 400 000 jordbruk i Sverige. Och på alla de jordbruken i princip fanns det en ko. Och på nästan alla fanns det höns och det fanns grisar. Idag så har vi 50 000 registrerade jordbruk. Många av dem är ju hobbyjordbruk, så mitt ungefär. Det är bara 4 000, färre än 4 000 gårdar som har mjölkkor idag. Det vill säga det är en hundradel som har mjölkgårdar idag som då. Det är bara typ 1500 som har höns. Och några 2000, knappt 2000 som har grisar. Det betyder alltså att specialiseringen i jordbruket har gått enormt långt. Och det är ett resultat av den strävan till effektivisering, till arbetsdelning, till internationell konkurrenskraft som har präglat Sverige. Och som också har varit framgångsrikt för att skapa mycket av det vi har som många tycker är bra. Men det har en extremt stor baksida. I takt med att jordbruket rationaliseras på det här sättet blir gårdarna ensidigare. Hela landskap blir ensidigare. Jag har haft förmånen eller skräckarna att resa i landskap som där den här processen har gått lite längre. Det vill säga Indonesien där man omvandlar hela landskap till att odla palmolja för export, biobränsle och sin egen produktion. I Mato Grosso, Amazonas, i Brasilien när man odlar soja. I USAs mellanvästern som ju egentligen är det första exemplet på storskalig omvandling av en ny industrijordbruksmodell där man dödar alla bufflar och skjuter indianer och plöjer upp marken för att odla vete och majs i väldigt storskalig odling. Men den var faktiskt ganska mångsidig till att börja med, men nu är den extrem. Det är bara monokulturer. Och de här landskapen är ju biologiska öknar, de är sociala öknar, de är paradoxalt också det som på engelska kallas för food deserts. Alltså matöknar. Det finns inte mat där för människorna som bor att äta. Därför det de producerar är industriråvaror på export. De här indonesiska palmoljebönderna och plantagearbetarna som jag besökte, de åt konserverad tonfisk och makrill från havet. Och så äter de nudelsoppa på vetenudlar. Indonesien odlar inte ett gram vete, utan allting är importerat från USA, Australien eller Kanada eller Frankrike. Sverige till och med är en stor exportör av vete. Inte så många som känner till att vi faktiskt exporterar ganska mycket livsmedel. Men den här modellen är helt enkelt inte ohållbar. Vi har sett samma sak, eller den är inte hållbar. Vi ser samma sak i skogsbruket där det bara blir mer och mer virkesåkare som ensidigt handlar om att producera timmer. Alltså vi producerar inte miljö längre. Skogsindustrin i Sverige idag säger vi har aldrig haft så mycket skog som idag. De har ingen aning om vad skog är. De tror att skog är massavedstravar. Skog är ett levande ekosystem. Det har ingenting att göra med de här granåkrarna. Det är att producera timmer för försäljning. Och samma är med jordbruket. Ja, vi producerar fantastiskt mycket mat. Det är självklart ett enormt överskott på mat i världen. Det är ju inte så att det råder någon brist. Det produceras mycket mer mat än vad folk kan äta upp. Vilket är orsaken till att det görs biobränsle av det. Orsaken till att folk äter mer och mer kött är ju att spannmål och soja har blivit så billigt så det kostar nästan ingenting att föda upp kycklingar och gris på det. Så det har varit lyckosamt, men det förstör basen för vår överlevnad. Och vi måste, om vi nu ska prata ekonomiska termer, så måste vi börja investera i naturresurserna igen. Vi måste börja investera i ekosystemen som är grunden för vår överlevnad. Och vårt utnyttjande av de här resurserna måste ske på ett mycket mer förnuftigt sätt. På något sätt måste vi investera i ett återtåg. Det var en tysk författare som heter Hans Magnus Enzensberger som skrev om återtågets hjältar. Det var bland annat de som var med och monterade ner kommunist eller sovjetstaten och Jaruzelsko i Polen och sånt där. Det var de som hade ansvaret att montera ner ett ohållbart system som inte längre funkar. Och de fick mest skit för det i och för sig. Och det finns inga politiker idag som
vågar tackla de systemfel som vi har byggt in i vårt samhälle. Det är ett återtåg från oansvarigt resursutnyttjande. Det är också återtåg från en totalt absurd globalisering. Där poängen liksom inte är att ja, man ska inte handla utan man ska handla, utan att poängen är att vi, globaliseringen drivs av det här med internationell konkurrenskraft, vilket gör att vi hela tiden, alla ska konkurrera med alla människor på hela planeten. Allt vi gör, vi måste utbilda oss, inte därför att det är nyttigt och därför att vi vill det, utan vi måste hänga med i konkurrensen, annars är det någon annan jävel som kommer få steka våra hamburgare i framtiden, om vi inte alla är ingenjörer. Och det är den här konkurrenshetsen är väldigt starkt sammanflätad med den här privatiseringsdriven som har pågått under 20 års tid i alla fall, och med den här tillväxttanken i samhället. Så jag tycker vi behöver investera i luften, i jorden, i vattnet, i solen, i biologisk mångfald. Men vi måste också investera i en hållbar infrastruktur, mänsklig infrastruktur, som handlar om vårat sätt att relatera till den här. Det inkluderar saker som järnvägar till exempel, som det ju, istället för att bygga nya höghastighetsbanor, kanske man ska fundera på ett järnvägsnät som fungerar och som inte bara servar ett fåtal storstäder som bara växer och växer. Återigen, är det här bara någonting man gör med den här internationella konkurrenskraften i tanke, och då gäller att Stockholm ska konkurrera med Shanghai eller med London eller med någon annan, något annat ställe. Och även inom landet måste vi måste kunna ombalansera det här lite grann, vilket sammanfaller något med diskussioner runt bostadsbyggandet också. En orsak till att det blir så dyrt är att alla ska bo på samma ställe och man ska klumpa ihop folk på mindre och mindre ytor. Och den här tanken om att den hållbara staden ska vara en extremt förtätad stad tror jag är lite fel tänkt. Alltså en stad behöver ett omland som är någonstans mellan 200 och 500 gånger så stort som staden. Och den kommer behöva det omlandet oavsett om du förtätar eller inte. Den riktiga kärnan i att skapa ekologiskt hållbara städer är att återknyta kopplingen mellan staden och den livsmedelsförsörjningsbas som staden har. Idag till exempel Stockholm ingen som helst kontakt med sin livsmedelsförsörjningsbas. Till och med jordbruket i Stockholm har ingenting med staden Stockholm att göra, annat än några få stadsnära odlingar som säljer dyrt till stockholmare som ska vädra sig lite grann. Jag är en sån där som säljer till stockholmare, som åker ut och köper. Och jag raljerar kanske lite grann, men det är ett bra sätt för folk att kunna överleva. Men vi har helt kapat den ekologiska och biologiska och ekonomiska kopplingen mellan staden och stadens omgivningar. Förr var ju Mälardalen var ju centrum för Sveriges trädgårdsodling. Fram tills först Skåne tog över, fram tills Holland tog över och Spanien tog över. För de var alla billigare. Va? Nu sker en viss återbefolkning igen i Stockholm av trädgårdsodling, men det är från en väldigt, väldigt låg nivå. Va? Vi har helt tappat greppet om att vi måste återknyta människorna med den mat de äter. Det behöver inte bara vara i formen av att folk ska odla allt själv eller sånt där, utan vi behöver återskapa relationer mellan människor och bönder. Det sker väldigt mycket intressanta saker på landsbygden idag, och det är där det finns tillväxt vad gäller arbete i livsmedelsindustri och jordbruk. Det är inte alls i det storskaliga rationaliserade jordbruket. Det behöver ingen arbetskraft. Svenska jordbruket stirrar sig blind på Danmark som modell. I Danmark så har man en jordbrukssektor som producerar ungefär dubbla värdet av den svenska jordbrukssektorn. Och man sysselsätter 60% så många människor. Man är alltså extremt mycket mer produktiv. Men man sysselsätter inga människor på det sättet. Och det är det vi inte gör med det storskaliga svenska jordbruket. Det finns ingen sysselsättning i det. Det är bara maskinför. Det är enorma kapitalinvesteringar. Att skapa ett jobb i ett jordbruk idag, det kräver mer än 10 miljoner kronor. Det är alltså den näst mest kapitalintensiva branschen i Sverige efter fastighetsbranschen. Eller efter fastighetsbranschen och gruvbranschen. Det är så extremt mycket billigare att skapa ett jobb i industrin, i livsmedelshandeln ska vi inte prata om, i kaféer som här, det kostar nästan ingenting. IT-sektorn kostar nästan ingenting. Så vad vi gör är att vi tränger ut folk
från jordbruksbranschen. Det är helt omöjligt att starta med någonting där överhuvudtaget. Och denna utveckling behöver rulla tillbaks istället för att, som samtliga riksdagspartier just har gjort, klubbat igenom en livsmedelsstrategi som återigen säger att internationell konkurrenskraft, fortsatt produktivitetsutveckling och fortsatt strukturomvandling är ledorden för det svenska jordbruket. Och det är det man just har varit överens om, samtliga partier faktiskt. Och det tycker jag är fullständigt absurt. Samtidigt som befolkningen i landet nu på allvar börjar bli intresserad av en bättre mat. Och det får vi inte genom den politiken. Jag har inga kronor och öre investeringar att komma. Vi kan komma tillbaks till det. Ja, men innan jag nu ger ordet till publiken så skulle jag ändå vilja be dig fundera på det här. Om du hade makt över jordbrukspolitiken, har du ett par, tre, fyra, fem väldigt jättekonkreta reformförslag. Men innan dess, är det någon här som har förslag om vad du behöver investeras i? Eller frågor eller synpunkter på det som har sagts? Idag är det ett fåtal livsmedelskedjor som i stort sett distribuerar all den mat som vi konsumerar. Och om man tittar på det pris som bonden får i förhållande till det utpris som sen livsmedelskedjorna säljer maten för, så är det väldigt stort glapp mellan bondens pris och konsumentens pris. Och jag tror att det är viktigt att på något sätt göra de här avstånden kortare mellan jordbruk och konsument. Och jag läste för ett tag sedan i Finland att det väldigt framgångsrikt har startats något som kallas för rekocirklar. Det går ut på att folk kan beställa de produkter man vill ha, och så vid en viss tidpunkt så levereras de här, och det är bara det som är beställt som levereras då. Och det här har växt explosionsartat, och det här kanske vore en början, ett sätt att på något sätt minska på de här fåtal livsmedelsföretagens monopolställning, och också kanske skapa en större medvetenhet mellan den som producerar och den som konsumerar. Jag tillhör de som anser att klimatfrågan är överordnad. Så två små detaljfrågor som handlar om hur vi beskattar olika saker som är klimatskadliga. Hur ser ni, och kanske Gunnar framförallt, en köttskatt? Hur skulle den utformas, och hur viktigt tror du att den är i det stora hela? Och likaså denna jävla flygskatt som är så hopplös att få till. Hur är det möjligt att internationella överenskommelser gör det omöjligt att beskatta flyget för dess klimatskadliga effekter, flygfotogen till exempel? Det är två detaljer i det hela, men skulle det ha någon effekt på att begränsa växthusgaserna, tror ni? Jag tror inte den här flygskatten har någon större effekt på skälet varför den aktualiserar, eller man säger nej till den, eller vi har olika kompromisser kring det. Det handlar om de här flygplatserna i norra Sverige som behöver en flygtrafik, och man tror att det här kommer att avgöra det ena eller det andra. Jag tror ju inte det. Och jag tror det är väldigt viktigt att man kanske kunna driva den här frågan om flygskatt. Men det är motståndet ifrån ett antal kommuner i norra Sverige som är en avgörande faktor i detta. Jag tycker överhuvudtaget att det här klimatfrågan och ett antal andra frågor har tagits upp. Det finns ju en koppling till ekonomiska tänkarna som finns överallt i det här samhället, som gör
som förlamar liksom beslutsförmågan. Jag nämnde här med mjölkbönderna, det var ju så på 30-talet att man hade inga riktiga organisationer på bondesidan, utan då bildades de första mjölkcentralerna eller föreningarna för detta. Och så småningom så kunde man då hävda att man kunde få ett hyggligt pris för den mjölk man levererade. Men ser vi som det är idag så är det är ju de här fackliga organisationerna finns ju inte längre, utan det har ju ersatts av multinationella mjölkbolag som sätter de här priserna, och det är ju väldigt svårt att göra någonting åt det. Jag tänker på en annan sån här sak som jag skulle kunna tänka mig att prioritera, det är ju det här med solpaneler, solceller och så vidare. Men problemet om vi ser det här, det är samma sak där, att där är ju politikerna i händerna på de här stora elbolagen som är jätterädda för att vi ska sätta upp solpaneler på vårt eget hus och klara oss utan de här elbolagens tjänster och så vidare. Det kan gå igen på fråga efter fråga. Men jag tycker det som Gunnar tar upp, det här med klimatet, är ju trots allt väldigt intressant att se hur det hanteras under de kommande veckorna här. Donald Trump, han vill ju inte ha en klimatpolitik, och ändå så tvingas han acceptera att det blir den här förskräckliga konsekvensen som finns i den här orkanen Harvey. Och jag tycker det är väldigt spännande att se hur man hanterar detta, för han har dessutom, vad jag förstår och har läst mig till, så har han reducerat en del av bemanningen när det gäller sådana här, den här typen av katastrofer som finns i Washington, att det inte längre är någon fullgod bemanning för detta, och jag tycker också det. Men jag tycker ändå att när det gäller till exempel solpanelerna så finns det ju ändå, det är inte helt dött, det finns en väldigt intresse, växande intresse för detta, och jag tror det ändå är en viktig lösning att komma med. Ja, det var ju några olika trådar där, sen hade ju du, jag ska ta det du bad om först då, fast det blir lite långt nu, du får ursäkta mig, men det här med investeringar då. Bara för att visa vad saker jag tänker mig på. En sak, det kan vara, det är en liten sak kostnadsmässigt, men ganska viktig symboliskt, det är att investera i svensk växtförädling. Alltså utsäde och djurraser för den delen, om man driver djurskötsel, i grunden för jordbruk utöver själva jorden och vattnet och solen. Det är livets kärna så att säga. Och vi har stegvis avvecklat all växtförädling nästan i Sverige. Så vi är helt beroende av att köpa in utsäde från ett minskat antal stora multinationella företag. Man ser koncentrationen i livsmedelskedjan, Mika och Hemköp och de här. Men koncentrationen i kedjan som förser bönderna med insatsmedel och kontrollerar jordbrukets produktionsresurser är faktiskt ännu värre och ännu mer dramatiskt. För det är ett litet antal företag som nu kontrollerar alla djurras. Alla kycklingar i hela världen kontrolleras av två företag. Nästan alla mjölkkoraser är i händerna på ett företag. Svinraserna, några företag. Utsäderna, det är Monsanto och några få andra stora som till på köpet också säljer bekämpningsmedel och insatsmedel som via genmanipulation och annan smart teknik syr ihop ett fint paket som gör att alla är beroende av det. Och det har vi i Sverige gladeligen låtit ske under den allmänna privatiseringen och marknadiseringen av samhället. Det ska inte vi göra överhuvudtaget. Det är billigare att köpa det från andra länder. Det är helt klart någonting jag tycker man skulle investera i. Det är inte ens stora pengar faktiskt. Det andra är själva jorden. Jorden, produktionsresursen som är grunden för jordbruket. Därför vi sköter inte om den på bäst möjliga sätt. Om man vill prata ekonomiska termer så kan man se jordens bördighet som ett kapital. Och det man ska göra är att leva på räntan. Men som vi driver jordbruket idag nu så förslösar vi faktiskt kapitalet. Och det kan man göra under ganska lång tid. Men förr eller senare så är det där bankkontot tomt. Och det är det som händer med det sätt vi driver av jorden. Och det lite större sammanhanget kan vi se investera i ekosystemens hälsa. Och det kan betyda väldigt många saker. Det görs redan en del saker. Man har just beslutat till exempel att satsa 200 miljoner på att återskapa våtmarker. Ja, vad är det för någon poäng med det då? Ja, men de är faktiskt otroligt viktiga för den biologiska mångfalden. De är otroligt viktiga för vattenregleringen i samhället, vilket ställs på sin spets ett sånt här år då vi har torka. Vi investerar i ett resilient, det är ett krångligt ord, uthålligt, hållbart, ett samhälle som tål stötar och smällar så att säga. Och det är det jag tycker vi bör göra. Vi har hela tiden
Alla, både den offentliga sektorn och den privata sektorn, jobbar med såna just in time, skära kostnader överallt, va? Och det, då skär vi bort alla buffertar. Det finns inga buffertar någonstans. Det finns inga buffertar hos bönderna längre. Det fanns det alltid förut, både i form av arbetskraft, av djur, av utsäde. Allting är just in time, och så fungerar hela samhället. Men det gör det ju extremt sårbart. Så där skulle jag lägga mycket av investeringarna. De här rekoringarna är en jätterolig grej. Det har spridits som tusan i Finland, och det finns faktiskt 50 000 medlemmar i Sverige i rekoringar också. Och i Uppsala, där jag bor utanför Uppsala, vi invigde den första rekoringen för 10 dagar sedan, och redan 500 medlemmar som jobbar med det här systemet. Det visar en rätt stor kraft. Skatter, ja, jag tycker flygskatten, det är ju liksom lite patetiskt på något sätt att man kan bli upprörd över 80 spänn och ska förhandla ner det till 60 kronor. För det är ändå alldeles ett helvete för lite, både för att motsvara de faktiska kostnaderna som flyget har på miljön, och alldeles för lite för att få någon att avstå att flyga, vilket rimligtvis borde vara motivet. Men det tyckte jag Isabella Lövin slirade ganska mycket på när jag hörde henne på Agenda, eller vad det var. Det var liksom jag å ena sidan och andra sidan, och där kommer ju in det här. Jag menar, staten har skjutit till 250 miljoner till en ny storflyg, eller garanterar en ny storflygplats i Sälen, för att vi ska landa göteborgare, malmöbor och tyskar som ska flyga till Sälen, Trysil, som det är samma företag, de här Skistar, som kontrollerar alla anläggningar där. Och så ska samhället gå in och täcka det. Och man kan låta lite missunnsam, ska inte alla få åka skidor i Sälen i hela världen? Det är väl taskigt, men jag tycker faktiskt inte att vi ska lägga resurser på den typen av investeringar. De är antagligen inte ens lönsamma. Jag bodde länge i mellan Hagfors och Munkfors, och där fanns det en sån här liten flygplats då, som upprätthöll av att kommunpamparna, brukspatron och några facksnubbar flög till Stockholm med jämna mellanrum. Det var liksom de enda som flög, och det motiverade man 10 miljoner om året av antingen statliga eller kommunala subventioner. Och att ha de där småflygplatserna som argument mot flygskatten, om det verkligen är så att Luleå eller Kiruna går under utan flyget, då kan man ju göra en riktad insats till att stödja just Kirunas flyg, tycker jag. Låt alla oss som flyger från Arlanda betala skatten, men gärna 5 gånger så mycket. Vad gäller köttskatt är jag lite mer kluven, och det beror på att jag tror att den lite grann kan missa målet. Alltså, vi riskerar att straffa ut idisslarna, som enligt klimatvetenskapen står för den absolut avgörande växthuseffekten, och gynna industriell kyckling, som i sin tur är helt beroende av ett konstgödslat jordbrukssystem som är mer klimatskadligt i själva den ledet än vad idisslarnas foderproduktion är. Idisslarna kan man föda upp på bete, de kan odla gräs som är jättebra i växtföljderna inom rimliga gränser. Så vore det synd om vi straffar ut det köttet, för det är redan utstraffat. Hela ökningen på köttkonsumtionen är ju på kyckling och fläsk, alltså. Sen pratar folk om korna, men det är ju kycklingkonsumtionen har ökat 2000% i Sverige på 60 år. Förvisso från en väldigt låg nivå. Och att gynna den produktionen är mycket tveksamt, både ur uthållighetsaspekt, djurskyddsaspekten, vad man än tycker om djurhållningen, så är ko- och fårskötseln helt överlägsen svinskötseln och kycklingskötseln ur djurvälfärdssynpunkt. Så länge de betar, vilket ju inte alla gör, men när de gör det så bidrar de väldigt mycket till att upprätthålla biologisk mångfald, som är en bristvara i samhället. Så jag är lite mer kluven inför köttskatten. Jag överlag tycker jag det är positivt med skatter på konsumtion som är miljöskadlig, oavsett om det är klimat eller andra miljöskador. Men vi har ju gått andra vägen. Alltså, tittar vi återigen på jordbruket. Vi hade konstgödselavgift, vi hade bekämpningsmedelavgift. De har avvecklats i Sverige. Varför? Jo, på grund av internationell konkurrenskraft. Det är samma skäl till att Jordbruksverket häromdagen la en ny förslag till ändrade djurskyddsregler som ska tillåta tidigare avvänjning av grisar och diverse andra saker för att EU anpassa, det vill säga att Danmark anpassar svensk svinskötsel så att vi ska kunna konkurrera med danskarna, istället för att så att säga renodla en högre djurvälfärdsmodell, så ska vi anpassa oss till den internationella konkurrensen. Och jag tycker att det är en hemsk utveckling. Men det intressanta, tycker jag, det är hur vi också
hur vi kan para ihop de här ekonomiska och sociala hållbarheten med den ekologiska som jag pratar om. För att jag vill inte vara okänslig för att vi har så att säga ett arbetslöshetsproblem, vi har ett bostadsbristproblem och så vidare. Va? Men jag personligen tror att om vi återknyter till våra naturresurser och börjar hantera dem på ett bra sätt. Att det här med hur vi behandlar människor, hur vi behandlar naturen hänger ganska mycket ihop. Alltså det är ett exploaterande system. Vi behöver komma bort ifrån ett exploaterande system. Och det gäller både hur vi exploaterar andra människor och hur vi exploaterar naturen. Så för mig, jag tror inte att det ska behöva finnas någon motsättning mellan liksom och ett socialt trygghetssystem och någon form av välfärd med också ett ekologiskt nytt system. Det kan vara påfrestningar, det kan krävas nytänkande, men det är ju inget konstigt. Jag menar, mänskligheten har alltid fått tänka nytt, tror jag. Det är inget fel om vi tänker nytt. Jag tror däremot att det är viktigt att vi behåller tillväxt. Tillväxt trots allt är en viktig faktor om du ska utjämna skillnaderna mellan olika människor. Och lösa den här typen av stora klyftor som finns och någon som har tillväxt. Sen är ju klart att så som tillväxtkulten som finns idag, den här okritiska tillväxtkulten är ju ett jätteproblem. Men det finns naturligtvis en tillväxt i ordnade former och som inte exploaterar människor och natur som är viktiga att ha för att kunna utjämna skillnaderna i samhället. Jag är alltså ganska optimistisk ändå om utvecklingen, för jag tror att det finns en sista 2-3 åren har det varit en väldig diskussion om de klyftorna i världen och senaste mötet där de här statschefer och andra typer samlas, företagsledare i Davos i Schweiz som var i januari, så handlar det ju bara om att nu måste vi få en anständig globalisering. Vi måste rädda kapitalismen genom att rädda globalismen. Vi måste ha en annan typ av, som gör att vanligt folk får någon slags, ja, får någon slags positiva positivt utfall, får ut någonting av globaliseringen som ändå driver på utvecklingen i en helt annan riktning, som bland annat får de här typerna av problem som Gunnar talar om, som alltså är man exploaterar inte bara människor utan också djur. Men jag tror det finns en tilltagande diskussion om detta och jag är ändå ganska optimistisk om att en del av de här sakerna vi pratar om ska kunna lösas. Ulla Björklund heter jag. Jag kan inte riktigt hålla med. Alltså jag känner mig inte så positiv på det sättet utifrån den fortsatta tillväxten. För att jordens resurser används på ett sätt som är ohållbart. Vi är fortsatt otroligt beroende av oljan. Vi har inte visat att vi har kunnat skruva ner kranen, och egentligen skulle vi behöva stänga den helt och hållet för att inte hamna i en enormt svår situation. För att vi har redan intecknat, kan man säga, så att vi vet att vi kommer på en temperaturhöjning som är farlig och som kommer att bli väldigt destruktiv. Alltså tankarna går dit hän att det handlar om vår överlevnad. Och jag tror att, jag tänker att unga människor som verkligen har livet framför sig och ska satsa och ska utveckla de här samhällena, de står ju inför enorma svårigheter. Politiskt, samhälleligt, mellan människor emellan. Alltså det som den omställning som behövs går inte riktigt fullt ut att få en bild av eller förstå. Men det krävs att det kommer fram så väldigt många personer som känner av det här och som ser allvaret i det och som inser att tillväxtparadigmet är på sätt och vis omöjligt om man inte kan ställa om det till helt grön tillväxt, så att säga. Men det är ganska svårt, tror jag, ekonomiskt att tänka att vi kan
ställa om till grön tillväxt och få ut lika mycket pengar. Det var mina tankar. Jag tror ju du kan ersätta dagens beroende av fossila bränslen till exempel och ha fortsatt jättehög tillväxt. Det är ingenting som hänger ihop med något annat. Du kan klara massor av den här typen av klimatproblem, men du måste bestämma dig för att göra detta. Och du måste framförallt slippa de här förslavande eller inkapslade ekonomiska tänkandet som finns hela tiden. Men som sagt, jag menar att på acceptabla former så är en tillväxt nödvändig för att kunna klara den här omfördelningen som är mellan olika, den växande klyftorna i världen. Jag tror det är en jätteviktig fråga. Och jag tror du kan klara båda sakerna om du bestämmer dig för detta. Att du ska kunna ha både en tillväxt och samtidigt en hållbar utveckling. Det tror jag är fullständigt självklart. Att det går att klara båda sakerna. Men du måste vilja detta. Och du måste ha politiker som vill det, och du måste ha ekonomiska system som möjliggör detta. Och inte det här väldiga jagandet efter vinster och liknande. Ja, men den här typen av vinster som finns inom företagarvärlden och sånt. Det finns ju massor med pengar att klara den här typen av omställningar till exempel. Men ställer vi kravet på företagen att de ska bli mindre fossilbränsleberoende till exempel. Som ett sådant här exempel. Vi gör inte det. Och det är en del av det här som jag tycker är viktigt, att den politiska förändringsviljan är för svag. Och det gäller både jämställdhetsfrågorna till exempel, eller klyftorna i samhället. Men det gäller också naturligtvis det här som Gunnar tar upp, som är oerhört viktigt och som handlar om hur vi ska ha en alternativ matproduktion som gynnar inte bara kapitalet. Får jag säga något om tillväxten där? Eller ska du? Jag tar det korta. Men alltså, min inställning är att jag tror inte på att vi, vare sig att tillväxten fungerar, för att som tillväxten definieras är det ju trots allt förbrukningen av antingen arbete eller råvaror eller kapital. Och vi kommer förbruka mer råvaror så länge tillväxten fortsätter, det är jag helt övertygad om. Och därför tror jag inte heller att den kan bli hållbar. Den kan byta råvarubas, använda något annat än olja. Det är mycket möjligt. Men jag tror heller inte, att jag tror grundproblemet är att det är feltänkt att vi behöver tillväxt för att klara de sociala utmaningarna. Alltså vi har ju haft en enorm tillväxt under väldigt lång tid. Och det behövs 100 spänn i ekonomisk global tillväxt för att en spänn ska nå de fattigaste. Om det är liksom att höja levnadsstandarden för de fattigaste, så har det extremt dålig träffsäkerhet som metod. Så dålig så att jag vill påstå att det är en icke-fungerande metod för att höja levnadsstandarden för de fattigaste. Vi behöver hitta en annan metod. Det större problemet tror jag är att vi har byggt en samhällsmodell där så många saker är byggda på att vi faktiskt har tillväxt. Pensionssystem, hela lånekarusellerna runt bostäder, allting verkar byggt på förutsättningen att vi alltid kommer att ha tillväxt. Och det blir på något sätt en självuppfyllande system som vi göder in, för att om den slutar, ja, då blir det massarbetslöshet och det blir allt form av elände. Men det beror på att vi har låtit, som Björn säger, låtit ekonomin ta över för stor del av vår tillvaro helt enkelt. Det var... Ja, pensionssystemet tycker jag är fullständigt vansinnigt, men det kan vi ta en lång utläggning av vid ett annat tillfälle. Ja, det är många ingångar man kan prata om här. Jag hade tänkt, alltså jag håller helt och hållet med Gunnar Rundgren om det, alltså de saker som är väldigt viktiga idag, att det är bevarandet av vår ekosystem, naturresurser. Men problemet tycker jag är alltså att gå från det här till att realisera det. För då kommer vi in på maktstrukturer, vi kommer in på den internationella konkurrensen, vi kommer in på handelsregler som säger att man inte får gynna det egna landets produktion i förhållande till andra länder och så vidare. Så det är ju just det här, hur går man från punkt A till punkt B? Och där finns ju en motsättning tycker jag.
dels ska jordbruket överleva internationellt då, genom att skapa rationellare företag som kan konkurrera då, så vi ska ha kvar något jordbruk. Samtidigt så skapa ensidiga, alltså utarmade ekosystem och monokulturer i det här då. Och hur kom vi till ett alternativ där? Det undrar jag. Jag lyssnar på ett föredrag som Alf Hornborg hade. Och han hade kommit på lösningen till många problem. Och han menar alltså att om vi skapar en parallellvaluta, han kallar det för poängar. Alltså det är pengar som man bara kan handla för lokalt. Och de här poängarna skulle alla, alltså inte alla skulle få en viss tilldelning av de här pengarna. Sen har jag tänkt lite hur det här skulle fungera. Om vi tog bort alla de här jobbskatteavdragen och så vidare som fanns idag och omvandlade, istället för att få mer klir i kassan så får ni ett antal poängar att handla för. Skulle folk vara tvungna att titta på lokalt, vad finns det för något jag kan köpa här lokalt för det här, och det skulle kunna dels gynna människor som är arbetslösa i en kommun. Det skulle kunna öka den här småskaligheten. Men att det skulle finnas ett växlingsförhållande mellan det här poängar och den reguljära valutan också. Det var hans idé, och jag vet inte om det skulle vara genomförbart. Men alltså att man låter ekonomin helt och hållet domineras av väldigt stora företag som är transnationella. Det är skapar ingen stabilitet och hållbarhet i ett samhälle, tror jag. Och det här med tillväxt, alltså på 30-talet så var ju ekonomier mer nationella. Alltså då kunde man prata multiplikatoreffekter. Alltså en investerad krona ledde till att efterfrågan av varor som inom landet. Men idag blir de här effekterna mycket mer begränsade då, eftersom vi så stor del av våra konsumtionsvaror är importerade. Jag har hört siffror på 90% av vad vi producerar, eller som vi konsumerar, som importeras. Jag vet inte om det stämmer då. Och det gör ju att sen har då länder konkurrerar med varandra då, genom att manipulera växelkurser, som Sverige också gör idag då, genom att vi har negativ ränta, staten pumpar ut massa köpobligationer och så vidare för att få ner egna kurser, och på det sättet ska man skapa sysselsättning i det egna landet, men man försöker se till att någon annan köper det här då, va? Och så svarar andra länder med samma mynt då, och så blir den här en valutas, eller en situation som är väldigt explosiv i framtiden, tror jag. Ja, jag kan sluta här, det är mycket. Jag kan inte uttala mig om Alf Hornborgs poängar. Det finns alltså flera sådana här försök med lokala valutor och sånt där. Och det låter i mitt tycke som en ganska bra grej. Jag är mycket tveksam till om det löser alla problem. Men jag tror att vi måste vara i dagens läge väldigt kreativa och bejaka ganska mycket experiment. Och se nya sätt att organisera saker. Och jag har ett huvudrecept som påminner lite grann om Alf Hornborg, så det är att jag tror att vi mår bäst av att
dra undan mycket större delar av den mänskliga verksamheten från den globala ekonomin. Som det är nu, vi har vi låtit en större och större del av vårt liv bli marknadsutsatt och marknadsprissatt. Det är inte bara den offentliga sektorn som har så att säga privatiserats, som man, det är skolor och det är sjukvård och sånt där, men vi har också låtit större delar av våra personliga liv. Vi köper mycket mera tjänster, folk gör mycket mindre själv, man köper mera helfabrikat och halvfabrikat, man köper in allt möjligt och egentligen allting. Alltså vi har ju återskapat själv den här homo economicus, alltså den mänskliga, den ekonomiska människan, genom att agera precis som det systemet har lärt oss att göra. Vi ska maximera, optimera, ekonomisera, köpa in tjänster, sälja tjänster och vara rationella och konkurrera. Och vi mår bra av att ta bort mycket större del av vårt liv från det här marknadstänkandet. Och det kan vi bara göra genom att faktiskt rent fysiskt få bort det därifrån. Och då är en metod är de här lokala poängarna. Andra metoder är att skapa gemensamma icke-marknadssätt att förvalta resurser. Jag menar, vi är så besatta med tanken nu på att antingen är det staten eller så är det marknaden som gör det. Vi tenderar att glömma bort att fortfarande idag så är stora delar av vårt liv vare sig stat eller marknad, utan saker som görs direkt mellan människor. Och det har varit ännu större delar tidigare. Det är samfälligheter som gör saker och ting, och det här är de delar av Sverige som helt glöms bort av staten och marknaden. Det vill säga den verkliga glesbygden. Där har ju människor på senare tid börjat göra allting själva, för det finns ingen som gör det åt. De är alldeles helt ointressanta som marknad, och staten ger fan i dem, inte ens deras egen kommun orkar serva de mest glesa delarna. Och där ska vi inte bara se som ett misslyckande, man ska också se någonting positivt tycker jag, i att folk faktiskt tar saker och ting i sina egna händer. Jag vet inte hur Vintervikens trädgårdsförening fungerar, men det här ser ju väldigt fint ut. Väldigt trevligt. Det är väl inte vare sig marknad eller stat som sköter det här, va? Och vi skulle bejaka väldigt mycket mer sådana effekter. Och vi skulle också ställa krav på samhället att underlätta för den typen av aktiviteter. För som lagstiftningen ser ut på en rad områden och skattesystem ser ut på en rad områden, så är det svårt att göra många av de här sakerna. Allting ska liksom pressas in i det etablerade systemet. Och ibland är det också, vad ska vi säga, socialt engagerade vänstermänniskors fel att de tror att allting måste in i den vanliga modellen med lönarbete och facket och hela köret. Jag menar, jag har afghanska flyktingar som jag vet vill jobba hos mig. Jag har varit i 3 arbetsförmedlingar. Det går fan inte att organisera det lagligt med dessa flyktingar. Va? Det enda sättet att organisera det, de kommer till mig, de får käk och de får en sedel i handen. Det är liksom det enda sättet, för samhället ordnar inget sätt som det fungerar på. Och jag tror vi får se mer av det här och inte bara se det negativt, utan se det också att vi får hitta de positiva sakerna i det här. Och det är väl inte meningen att jag ska komma med synpunkter här, men jag gör det ändå bara för att jävlas. Och påminner om att vi skulle aldrig ha fått någon omställning av samhället från 1932 framåt om inte hela 20-talet hade slagit rekord i strejker och ockupationer och allmän olydnad. Det var det som tvingade till och med den socialdemokratiska ledningen att börja agera. På den diskussionen nu så är ju liksom det som jag i alla fall känner att jag undrar, det är ju hur kommer man då åt den ekonomiska makten? Vad är den politiska lösningen för att skapa ett samhälle där det faktiskt går att agera, går att anställa afghanska flyktingar eller går att liksom odla sitt eget utsäde? Hur bryter vi loss vårt samhälle från den ekonomiska makten och skapar liksom en möjlighet för kreativitet och andra lösningar än de som existerar idag? För det är där hela tiden som individ som man landar. När man känner att man vill göra någonting så landar man i att ja, fast det spelar ju egentligen ingen roll vad jag gör, för att jag är ändå fast i samma. Sen kan jag göra goda gärningar för mig själv och jag kan vara aktiv i Vintervikens trädgårdsförening och göra saker, men
den stora samhällsförändringen måste ju komma någonstans. Och hur skapas då den? Vad är de politiska liksom, styrmedlen som går, eller de globala, eller är det som du säger, handlar det om att vi bara måste resa oss och göra någonting liksom, radikalt och bryta oss loss som på individnivå? Eller, liksom, vad är era tankar kring det? Jag läser många böcker just nu som handlar om olika filosofer och tänkare och andra som menar att kapitalismen är i kris just nu. Men jag tror att kapitalismen kommer att överleva, men problemet är att det krävs naturligtvis en omvandling och en omprövning av, som jag sagt förut, globaliseringens effekter. Det är inte bara de som är längst upp som ska tjäna på detta, utan det måste vara också de längst ner. Och sen tror jag det är väldigt viktigt att efterlysa en större politisk vilja, förändringsvilja. Som jag har sagt flera gånger så saknas den i hög grad idag. Men den förändringsviljan kan naturligtvis inte uppstå sig själv, utan det är väldigt viktigt att det finns en opinion. Och jag tror att det är trots allt avgörande. Inga av de här besluten vi har pratat om i den här ordningen som finns nu är ju liksom kommit av naturen eller av sig själv. Utan det är ju som en följd av politiska beslut. Och vi måste pressa våra politiker att ändra prioritering och inse att man måste frigöra sig från det här marknadsekonomiska tänkandet. Jag håller helt med Gunnar när han pratar om det här marknadiseringen av våra liv. Inte bara det här som händer i det stora världen, utan också våra liv. Alltså oerhört mycket av det vi ska prestera ska vara lönsamt i en slags kortsiktig bit. Och jag tror att ett uppror så att säga nerifrån är väldigt viktigt att få till stånd. Och då måste vi diskutera detta och resonera kring detta, men det är klart det är möjligt att ändra detta. Och jag nämnde det här med Davos-mötet i januari och februari som ett exempel på detta. Självkritiken att det här går åt helvete om vi inte gör någonting, om vi inte förändrar systemet, var ju väldigt dominant. Sen vet man ju inte hur det är med de här gubbarna. De säger ju saker och ting att nu ska vi ompröva det här. Sen blir det inte så, men jag tror ändå att det är någonting ändå som är på väg. Men problemet är ju, som Gunnar tar upp, är ju klimatfrågan och sånt som är inte, det är liksom, det brinner i knutarna, det måste göras någonting nu. Och gör vi ingenting nu så blir det problem framöver. Och det blir översvämningar av den här typen vi sett i Texas, kommer att finnas överallt i världen, framförallt i tredje världen. Jag tror en sak vi inte har pratat om när det gäller klimatet är ju att jag tror att vi inom de kommande 20 åren, om vi inte gör någonting, så kommer vi att se en väldig press på klimatflyktingar som kommer hit från tredje världen. Det är inte längre folk som kommer från Turkiet eller från Nordafrika och sånt, utan det är människor som kommer från länder som är översvämmade eller där man inte kan leva av olika skäl, bland annat på grund av temperaturhöjningar. Så att det är hemskt viktigt att man gör något av detta. Men problemet är naturligtvis med den bristande förändringsviljan, och då är risken att vi dröjer för länge med att göra någonting. Jag tror också att den här kombinationen av alltså politisk aktivism, kanske traditionell drag, och att bygga konkreta, handfasta, alternativa saker på marken och kulturella yttringar. Alltså, människor, vi är ju alla lite olika. En del föredrar ju liksom kanske den politiska planhalvan, andra kanske föredrar att odla sin trädgård liksom som sitt sätt att förändra världen på, en tredje skriver böcker eller spelar musik eller något annat. Jag tror inte man ska se det som en antingen eller, utan jag tror att samhällsförändringar sker genom ett ständigt samspel mellan olika kulturella, materiella yttringar, och staten är å ena sidan en aktör och å andra sidan ett verktyg för andra aktörer, så att säga, att tvinga igenom sina åsikter. Och jag tycker att på den sidan så tror jag det var någon som nämnde det här med solenergi och elbolagen och sånt där. Ja, det var kanske du som gjorde det. Ja. Alltså det är ju ett typiskt sånt där exempel. Va? Dels kan man producera sin egen el, men dels kan man ju också ifrågasätta varför ska vi ha liksom privata monopol som är ledningsnätsägare i Sverige. Det är helt absurt. Jag menar, man kan ha synpunkter på privat företagsamhet på alla möjliga sätt och vis, men att ha privata monopol som är statligt sanktionerade, det förefaller vara att utnyttja det absolut sämsta av kapitalismen med det absolut
sämsta med socialism kanske i mitt tycke, och såna här saker som Arlanda Express och sånt där man liksom använder privata företag som får monopol på en tjänst och leder någon sorts låtsasmarknad man håller på med. Där kan man ju återerövra det. Det är ganska många i Hamburg till exempel har staden tagit tillbaks vattenförsörjningen och sånt där. Många svenska kommuner och staten har ju hållit på och sålt av energibolag och allt möjligt, och sen tvår de sina händer och som staten gör med Vattenfall och tar inget ansvar för det. Vi har ett statligt ägt energibolag som håller på att investera i tyska kolgruvor, och varför ska vi ha det? Alltså, istället för att liksom diskutera att de ska tvingas att sälja eller inte sälja, så börjar man ju ifrågasätta själva modellen. Varför ska vi ha ett statligt ägt energibolag som äger kolgruvor i Tyskland? Finns det någon poäng med det liksom? Nej. Och varför ska ett statligt företag i Hongkong driva järnvägen i Stockholm? Är det liksom, vadå? Varför då? Det känns inte riktigt meningsfullt. Jag pekar på mig, jag vet inte, men du viftade en gång. Ja, jag såg inte att du viftade. Ja, eftersom jag har mikrofonen så, ja, okay, men så säger jag något. Jo, ett annat sätt att använda gemensamma resurser på, som jag tycker man ska tänka in i den här debatten, det är att minska arbetstiden. För det drar mig undan också ifrån det här liksom, det ni varit inne på, hela det ekonomiska systemet, och vi minskar vår arbetstid och kan använda den till kultur, till fritid, det här och så. Så att, ja, det skulle jag vilja föra in som en viktig del i hur använder vi gemensamma resurser. Det är precis vad jag tycker om. Hur ser ni på arbetstidsförkortning? Vi väntar. Svara först. Jag är väldigt positiv. Jag är mindre positiv till de som tror att man kan ha en arbetstidsförkortning med bibehållen lön, för jag är inte riktigt säker på hur det skulle fungera. Men överlag, att så att säga minska mängden lönearbete i samhället som folk utför, ser jag som någonting positivt. Jag är också försiktigt positiv i tankar på medborgarlön som ett sätt att trigga en samhällsförändring. Jag tror kanske inte medborgarlön i sig är liksom den magiska lösningen, lika lite som Hornborgs poängar, men det kan vara en av flera intressanta innovationer att prova och se vad som händer om man använder dem, för det utmanar modellen, och det tror jag vi behöver. Det utmanar liksom hela tankesättet. Man har ju provat i den offentliga sektorn, ute i kommuner och landsting, i vårdsektorn bland annat, att sänka arbetstiden, har fungerat väldigt bra. Men det måste naturligtvis organiseras ordentligt och skötas så att ändå folk känner att... Jag tror arbetstiden kan dessutom, sänka arbetstiden kan fungera som ett bra sätt att minska den press som många känner, som jobbar inom, framförallt inom sjukvården idag. Och som är enormt, jag tror om man skulle göra, om ekonomerna skulle ta en titt på sjukfrånvaron i offentlig sektor som en följd av stress och sånt, så skulle det komma fram till att detta är en förlustaffär. Det går inte med någon vinst precis, utan tvärtom, man skulle tjäna väldigt massa pengar om man till exempel gjorde fler experiment med sänkt arbetstid i lite större skala än idag. Ja, jag tänkte bara göra två små korta inlägg här. Bo Rådstein kom för några år sedan ut med en bok, han är ekonom alltså. Så där han försökte skriva om den ekonomiska modellen för hur samhället ska fungera. Där han nylanserade kooperativtanken. Alltså en annan variant mitt emellan kapitalism och socialism. Va? Han menade att det hade inte skrivits eller tagits upp någonting av det här på många, många år. Va? Den rönte inget intresse alls i fackföreningsvärlden. I fackföreningsvärlden ville man behålla den här klassiska motsättningen arbete-kapital, för de tjänade ingenting på kooperativtanken. Idén med löneförhandlingar och ombudsmän och starka fack, svaga fack kanske man ska säga istället, va? Är ju just att upprätthålla det här systemet, hur dåligt det än är. Sen en annan liten sak också, en pikant detalj. Det var Mats Odell, den gamla KD-aren, ni vet, han som ville bli partiledare ett tag, som gav projekteringen till sin kompis av Arlandabanan, alltså av Arlanda Express. De här krafterna samverkar ju hela tiden med varandra.
vad vi har pratat om här är faktiskt i hög grad kapitalistisk planekonomi. Så att det är ju det systemet som man kan se som ligger till exempel bakom att grekerna odlar inga tomater längre. Utan de har fått betalt för att inte odla tomater, utan tomater odlar man i Holland, som inte är något särskilt bra land för tomatodling, eftersom de inte har de naturliga förutsättningarna. Så det här styr ju hela tiden mot nya planmonopol, och frågan är ju då, hur kommer man åt det? Tack. Jag tycker den kooperativa modellen är väldigt intressant, och den är ju ganska vitt spridd, men den är också, alltså, när de kooperativen jobbar på i en kapitalistisk marknad, så tenderar de ganska snabbt tyvärr att korrumpera sig själva på något sätt. Jag menar, Konsum, ja, och sådär. Jag menar, och lantbrukskooperationen ska vi inte prata om. Den är, nej, men alltså det är ett problem. Det betyder inte att den kooperativa modellen är i kass eller något sånt där, men att man ska vara klar över att den också påverkas väldigt mycket av den ekonomiska spelregler som den verkar inom. Va? Man kan ju ha kooperativ som jobbar på en icke-öppen marknad som fungerar på ett helt annat sätt också. För då behöver de liksom inte anamma det här marknadstänket. Då diskuterar man på ett annat sätt. Va? Vi har ju till exempel också på jordbruksområdet, så finns det en spirande rörelse för någonting som heter andelsjordbruk, då, som man kan se som en någon sorts ny kooperativ drag. Det är inte särskilt stort i Sverige, det finns ett 20-tal ungefär i Sverige, men det är ganska stort. I Frankrike finns det 1000-tal och internationellt ganska många tusen. Det startade i Japan. Men det är alltså i stora dragen att en grupp konsumenter, en grupp människor går ihop och antingen köper en gård eller backar upp en gård. Det är olika modeller. Ibland har de till och med köpt gården och en av dem är liksom bonden och de andra hjälper till. Ibland har de bara gjort ett avtal med bonden och förser honom eller henne med lite arbetskraft och en garanterad marknad. Så de håller det här liksom inom sig, och då är man inte utsatt. Återigen, man försöker isolera sig lite grann från de extrema stormvindarna som råder ute på den globala marknaden, som liksom sveper med sig och tvingar alla att ställa sig in i ledet. Så det är många. Jag tror som Gunnar säger att det är oerhört viktigt, den här miljön som finns, som mycket handlar om pengar och alla ska tjäna pengar och vara väldigt duktiga entreprenörer och sådär. Det gör ju väldigt problematiskt om man ska starta kooperativ. Det var ju så att när den stora privatiseringsvågen startade med privatskolorna som släpptes löst då 1991 av regeringen Bildt och sånt, så sa man ju då, många sossar och folkpartister och liberaler och centerpartister sa att det här är ju chansen, nu kan vi starta med experiment med liksom intressant alternativ pedagogik och liknande, och Montessori-skolor och allt möjligt sånt där. Men vi vet ju alla hur det blev. Det är klart att det blev ju några Montessori-skolor också. Men framförallt blev det ju de här stora giganterna som tog hand om allt sammans. Och den här idén att några tjejer tillsammans, sjuksköterskor, läkare, startar en egen liksom, kooperativ läkarmottagning och sånt. Det funkade ju inte. Det blev några sådana experiment, men nästan ingen orkade med det. Också därför att de krav som marknadsekonomiska tänkandet lägger på de enskilda individerna, att de ska prestera och sånt där, det gör ju att man på något sätt vågar liksom inte ge sig in i detta, eller känner att det här är för stort. Det här blir man blir överkörd av de här stora giganterna som kan göra allting mycket billigare i det korta perspektivet. Jag hade ursprungligen tänkt att bjuda in en kooperatör till eventuellt det här samtalet, eller också det som ska äga rum om en vecka prick. Men tyvärr så blev han upptagen i någon lokal angelägenhet. Han är köttbonde i Edsele i Ångermanland och startade kooperativt slakteri tillsammans med ett dussin eller så andra i motsvarande situation. Han menar tvärtom att tack vare att vi gör det här, tack vare att vi har dragit den här verksamheten ur den traditionella lantbrukskooperationens gigantverksamhet, så kan vi arbeta hälften så mycket, hälften så många djur som vi skulle behöva ha haft om vi hade gått den vägen. Vi säljer direkt till kunderna.
via internet förstås. Men det är alltså enormt arbetsbesparande för att det behöver inte nödvändigtvis vara så att man sliter ihjäl sig på ett kooperativ. Jag har ingen anledning att argumentera något. Det är ju olika förutsättningar. Ja, det är jättebra. Jag vill gärna kanske bara lägga på en grej där. Det är också lite paradoxalt som det här med skolan och sånt där. Att när det kommer in då och det blir friskolor och då blir liksom ryggmärgsreaktionen att man ska ställa hårdare krav och bygga upp mer regleringar runt den här verksamheten så man kan vara säker på att den funkar. Och jag har sett det där parallellt i andra verksamheter. Det som händer i slutändan är att alla, ju högre krav du ställer desto mer styr du upp att det blir bara stora företag kvar som kan driva verksamheten. För de är de enda som orkar med alla dessa kravlister som samhället och som orkar med anbudsförfaranden, orkar med alla de här apparaterna. Va? Och det är samma i livsmedelsindustrin och sånt där när det är en livsmedelsskandal. Ryggmärgsreaktioner även från godhjärtade konsumentorganisationer är mer kontroll, mer certifieringar och sånt där. Och tyvärr är det ju så att det är alltid mycket lättare för de stora företagen att klara av det där än för de små. Inte för nödvändigtvis att de är bättre, men bara för att de har heltidspersonal som kan sitta och fylla i alla papper och som har tid att bry sig om systemen och som kan liksom förstå myndigheternas språk medan enmansföretagaren går bara duka bara under över alla såna där krav och så blir de utslagna. Va? Och så. För att inte tala om EU-bidrag. Ja, EU-bidrag och hela sånt. Alltså det är så mycket i samhället som i och för sig kanske är genomfört faktiskt med goda intentioner från engagerade människor som sen slår fel och ändå gynnar liksom de stora. Jag har jobbat med ekologisk certifiering. Jag var en av grundarna av Krav. Då. Jag var grundare av Krav. Och jobbat med ekologisk certifiering i andra länder. Jobbat med fair rättvisemärkning. Och till och med i de systemen så ser man att de gynnar tyvärr de som har mer resurser än de allra fattigaste. Till och med rättvisemärkning som liksom är vill väl. Va? Men det, själva systemen gynnar de som har lite större kapacitet, som kan läsa och skriva, som har lite kapital och så vidare. Va? Som kan, om de mot förmodan skulle ha en anställd som faktiskt betalar de anställda lite bättre och har ett tvättfat då, som, till skillnad från den fattigaste som inte ens kan ha en tvättfat i vare sig sig själv eller till den anställda. Va? Det är massa sådana här aspekter som är svåra med regleringar. Mm. Ja, precis vad Gunnar säger, vi behöver en motståndsrörelse mot MTN, va? Det här New Public Management. Och det fan var det jag ställt till med, alltså. Det tror jag är en huvudgrej inom välfärdssektorn, skola, vård och omsorg. Gud vad elände de har ställt till med, framförallt den här kontrollfunktionen som bara inte låtsas om, kostar jävligt mycket pengar. Så upp till kamp mot MTN, och jag antar att gemensam välfärd, ni slåss med, mot det här, va? Vad är för mig? Vad är MTN för något? New Public Management, en styrsystem som hämtat från kapitalet. Ja, och som innebär att folk måste sitta och fylla i en massa formulär, kontrollformulär, att de har gjort det jobb som de är satta för att göra. Och det är faktiskt väldigt lätt att göra uppror mot det där. Vi arrangerade ett seminarium på ABF för ett par år sedan där det berättades om den danska vad hon nu var för någonting. Jag tror hon jobbade på någon sån här äldrevårdsinstans eller så, som helt resolut vägrade fylla i. Hon hotades naturligtvis med sparken och allting, men på något vis så slapp det ut. Hon blev folkhjälte, för hon talade för så enormt mångas behov. Och nu har Köpenhamns kommun bestämt sig för att lägga av med det där. Så att det räckte med en enda person. Ja, det verkar som att alla har pratat sig trötta. Men ni får en chans till om exakt en vecka, för då har vi ytterligare några andra inbjudna för inledare som tar upp det ur lite andra aspekter, men ungefär på samma tema. Vad bör vi investera i istället för att göda den här finansbranschen som pengarna stoppas in i nu? Tack så mycket.